Hallå där, första inslaget är min nya hand. Mindre förpackning den här gången, inget gips. Stort fall framåt. Och det är väldigt bra för att jag ska gästa den finska marknaden här på torsdag. Och då känns det skönare att åka iväg utan gips. Jag ska vara med på något väldigt spännande som innebär ett entreprenörs- och nyföretagarseminarium i Finland. Och framförallt det är Collector Finland som har arrangerat och står som värd. Vi har då nöjt att se ett antal kända företagsledare och till och med ministrar som talare. Och jag fick just höra att de ska tala finska. Det ska inte jag, utan jag talar engelska. Och jag tror att jag ska berätta om Collectors resa. Det är vad Mika har bett mig om. Det ska bli jättekul. 70 kunder har anmält sig och det kommer säkert 80. Så om inte det här skulle räcka med Helsinki på torsdag, så ska jag därifrån göra något lika spännande fast på ett annat sätt. Då ska jag åka vidare till Paris. Och där ska jag träffa en av de största idrottsstjärnor som finns idag, nämligen Serena Williams. Som titelsponsor till tennisen i Båstad får man en del fantastiska förmåner. Bland annat att få träffa megastjärnorna när de spelar öppna franska. Jag tror att jag bara ska få hälsa och säga några välvalda ord. Men jag ska ju se till att det kommer någon liten bild som vi kan skicka ut på hemsidan. Och sen hoppas jag att vi kan få se mer av Serena i Båstad. Vi ska naturligtvis ha henne på i vår VIP-lounge, i vår monter och förhoppningsvis som gäst på seminarierna. Men det är klart, tennisen går först, för det är ju vinna tennisen som är målet. Hur som helst, spännande vecka från Helsingfors till Paris. Vilka ytterligheter. Hör av mig nästa vecka och berätta hur det egentligen var. Hej så länge!